Ja, nu får jag helt enkelt hoppas på att äpplena inte träffar mig. Jaha. Helvete! Ja, oh, hej och välkomna tillbaka. Jag tittade lite på en strategy guide. Jag vet inte om man ska kalla det strategy guide. Det är en video på YouTube, men jag gillar att säga, det ordet. Jag tittade lite hur man skulle klara den här bossen. Det såg ut på det här viset. Han hade ett fusk så att han inte förlorade något liv. Ja, det hjälper ju inte mig någonting. Ja, jag vet fan. Alltså jag vill komma till det stadiet då jag kan börja slå honom på huvudet, för då blev det superlätt helt plötsligt. Nu så! Nu kan vi bara leva loppan här. Nu så! Nu lever vi loppan. Ja, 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 ja. Men snart kommer äpplena och döda mig. Det är ju en sanning det. Det kommer komma ett jättemånga äpplen, eller jag tror att det är äpplen i alla fall. Och de är ju farliga, så som löv också. Löv som faller långsamt, de är farliga. Äpplen är farliga. Fast det har vi ju fått lära oss i Kirby också, att äpplen är farliga. Jag tror att det är ungefär nu som äpplena kommer. Ja, ja, men visst. Ja, men jag klarar mig. Ja, men... Men snälla, spel. Nej, det där går ju inte. Nej, men är de allvarliga? Oj, oj, oj. Alltså, ni såg ju själva. De föll helt slumpat. Helt slumpat. Ja. Här finns i alla fall ett pattern. Man kan i alla fall se, okej. Jag ska försöka dodga de här långsamma löven. Okej, här är det ju typ omöjligt. Det här alltså. Jag vet inte om vi klarar den här sista bossen. Jag tror de har gjort den för att man inte ska kunna klara den faktiskt. Man måste snabbt upp här. Nej, jag vet fan. Jag vet faktiskt inte. Ja, det är roligt. Aj, aj, aj. Har de verkligen speltestat den här? Eller hade de typ så, vi måste spela igenom hela spelet för att testa det här? Alltså, vi har ju, det är bara så dåligt programmerat helt enkelt. Så orkar de inte testa den. Ja, men gör bara så att han slår lite upp och ner med sina armar. Det blir säkert skitbra. Och sen bara, gör löven långsamma. Och sen han som fick göra äpplen, han bara, vad säger som skitmånga äpplen? Och alla bara, yeah, high five. Nej, inte skitmånga äpplen. Det blir inget bra. Det skulle jag ha sagt. Och så skulle alla bara titta på mig. Bara, han kan ingenting, han. Han vet ingenting om äpplen. Herrejävlar. Nej. Jag vet inte. Känns nästan som man... Ja. Det känns som... De insåg att de gjorde ett för kort spel... Så de bara, vi vill inte erkänna det här till spelarna. Så att vi gör så att de inte klarar sista bossen. Så att de tror, de har hoppet om att det finns fler banor bakom. Alltså, jag vill bara att det här spelet ska ta slut. Så att ifall de tänkte så var de ju dumma i huvudet. Vad ska jag göra nu till exempel? Väntar här. Och sen måste jag exakt rätt tillfälle hoppa ner där, för annars så träffar jag... Nej. Okej, hoppar upp här. Nu fick jag ett litet sms. Säkert game developers som är arga på mig. Oj, oj, oj. Nej, hur ska jag klara den där till exempel? Oj, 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 oj. Den där guiden hjälper ju mig inte så mycket. Jag skulle också vilja ha oändligt med liv. Då skulle jag också kunna klara det här, tror jag. Eller jag skulle lätt kunna klara det här med oändligt med liv faktiskt. Tror det eller ej. Nu hoppar jag upp här. Och nu kommer jag till det här momentet då jag måste ta damage tydligen.
Oj, oj, oj. Nej, jag vet inte. Jag vet inte helt enkelt. Nu kommer vi i alla fall till min favoritdel. Som blir uppföljd. Eller som sedan blir till min mardrömsdel. Med alla fina äpplen. Eller vad det nu är för någonting. Ja, jag vet fan. Aj, aj, aj. Han ser i alla fall arg ut. Vi har lyckats göra honom frustrerad. Men det var nog från början också. Jag förstår bara inte varför vi håller på att bråka för. Det finns ingen anledning. Nu kommer han snart bli arg. Ja, nu får jag helt enkelt hoppas på att äpplena inte träffar mig. Jaha. Helvete! Helvete! Ja. Oj, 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 oj. Är det allvarligt så att man... Ja, jag tror allvarligt att jag inte får förlora ett enda liv på den här första delen. För att jag måste sen förlora alla de liven mot äpplena sen. Ja, det där gick inte. Jag börjar med att hoppa upp här. Okej. Ja, så förlorar ett liv, helvete. Går upp här. Och hoppar ner nu. Åh, jag är dödens. Okej. Okej, jag tror jag måste hitta pattern. Jag hittar ett pattern här. Okej, först ska jag hoppa upp här. Hoppa snabbt ner där. Nästa så ska jag hoppa upp här. Och sen ska jag stå kvar här faktiskt, tror jag. Ja, det ska jag. Och nu ska jag hoppa... Nej, nu hoppar jag ner för tidigt. Och sen nu ska jag hoppa upp här. Och sen ska jag stå kvar här. För det kommer ett till blad. Och nu måste jag hitta exakt rätt tidpunkt och hoppa ner här. Och ska jag hoppa upp här. Förlorade ett liv, jag vet inte riktigt varför. Och ska jag stå här. Oh, alltså det här... är ganska oförutsägbart pattern. Eller det är väl förutsägbart nu när jag har listat ut det, men det är svårt som fan. Ja, nu hoppade jag ner för tidigt till exempel. Okej. Okay. Nu ska nej, jag förstår inte riktigt det där. Okej. Vi får inte förlora ett enda liv nu. Hoppa upp. Nej, där förlorar vi ett liv. Det här är en för svår boss. Nej, det förlorar ett liv. Nej, det förlorar ett liv. Jag får... Oh. Man ska aldrig göra en boss där man inte får förlora något liv. Tänk om jag hade kommit till bossen med inte fullt liv. Ja, oh, det här är ju... inte den roligaste bossen jag har kört faktiskt. Tror du dig? Ja, nu börjar jag bli besviken på den också. Besviken på hela det här spelet. Jag hade hoppats på en ganska... alltså utmanande sista boss, men ändå inte överdrivet svår. Men nu börjar det gå hyfsat bra här i alla fall. Efter många... många, många... förluster. Ja, nu kommer den här delen. Inte förlorat något liv än. Oj, oj, oj. Som ni märker så börjar jag tappa... Jag sparar här för jag orkar inte köra igenom det där igen. För jag har fullt liv. Jag börjar tappa kämpaglöden helt enkelt. Jag känner att det här spelet börjar... ja, det börjar förstöra mig. Börjar bryta ner min... den jag är, långsamt men säkert. De där bladen, vad fan vill de mig? Kom igen nu. Du, jag sparar här faktiskt. Nu är vi på den här, nu är vi på det här fina partiet. Eller är vi? Ja, det är efter det här bladet. Nu kommer fina partiet som fucking... kräver att jag har liv.
Men... ja! Ja! Såg ni? Det krävde att man klarade första partiet av bossen med fullt liv för att man skulle klara det andra partiet. Det är ett... det är ett elakt spel. Rent... ja, rent hat känner jag mot spelet. Men jag klarar det i alla fall. Jag hoppas det här var sista. Så vi trycker oss vidare. Ja men visst, jag kan ju fan inte läsa. Ska jag kunna läsa det här? Är det här vinstskärmen? Ja men visst. Jaha, långsamt men säkert kommer den fram här. Aj. Ja, jag får väl bara vänta på mitt vinstmeddelande här. För att det var någon liten programmerare som gillade att göra effekter. Congratulations, you have reached the end of the game. Ja, men i helvete. Ja. Ja. Ja, jag klarade spelet. De vill inte riktigt visa texten för mig. Men spelet är över. Det här har varit en hel playthrough av Prehistoric Man med ett K till Game Boy Advance. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det kändes som spelet var väldigt mycket åt helvete och väldigt lite, ja men det här är bra. Så vi syns nästa gång. Jag kanske ska spela lite fler såna här spel. Eller så har jag redan spelat lite fler såna här spel. De här är ju inspelade sedan tidigare, så jag vet inte riktigt vad jag snackar om. Men vi syns snart igen. Det här har varit Walter för Dunderspelar. Ja, jag känner mig som en hel man efter att ha klarat ut det här spelet. Även om det bröt ner mig till en liten skrumpen man innan jag blev hel. Ja. Hej då och tack för att ni tittat.